Vi är så kommen till åttande lije och i upptakten av Hesonsynne och till och med en hape som ständer för Skåton och kiparna brunnen är Oddbjörn Johansson. Oddbjörn Johansson, hape igen den nummer 3 i fjol, hur så är det du gör? Jag vet inte om det är det bättre. Jag vet inte om det kommer att långa upp av plåsarätterna. Det är gott att vi får efter att vi har brukt under några 2 år och vi får gott efter att vi har ett gott långstånd. Så det är så långt fram. Vi kommer att flytta akkurat i synden var offensiv. Vi kommer att lägga lust långt framme. Vi kommer att pressa långt framme av ötlund. Och vi kommer att ha mer folk i alls parten där vi färger i all upp. Så det här är för att vi tackar. Hur ser du HP4 och i Arumon till underhörnar? HP är alltid väl fyrt. Vi är väl fyrt i östra år. Vi har rättliga gåan hopp och rättliga gott folk att den blåsen. Vi är väl däckare att den blåsen. Så det ser spännande ut och... Så vänner vi tror att tingen kommer att rycka som vi vill ha det. Total. Om det inte var tid som vi var färgmästare, hur var vi så färgmästare i 2013? Jag har alltid er flöjre på halvdia. Jag har alltid att Epistreimer så var det förrande färgmästare är på. Jag har alltid att Vujtjinkur är på. Och jag har alltid att KU begynner att narska stå i östen och blivit på och gått på. Och så har alltid att NSU är styrse äckliga gott och förnuftigt vid sin äckliga unga lögare. Så tar kommer nog ösnä att visst att fläskas så som ösnä hetta här uppe i toppen. Så det är ett tryckat i flöj om boy. Men vi ska nämna ett fälla. Då får man säga. Hoppe. Johannes, han säger bara stod att det är bättre än i 2012. Ja, och det är ösnä vi tror vi det som flest att är vänjare och ett under halta att hoppe för att gott kapkar. Ja, vi kan börja vänta. Han säger att det var mästare. Ja, men det är en frisk utmeldning. Vanligtvis så är det inte bastanta utmeldningar som kommer från vänner. Det är mer sådana håligar och så att vara ett kyrra, så inte beröringspengar. Så att det kan vara brukt mot dem. Men ja, och i halvdags det är ett eller annat. Jag tror att vi är det som vi landar ganska vant. Jag heter ofta att du säger att man kan lägga ånda i press av sig själva. Mäter du att här ger det eller är press långt här? Ja, och så kvart här sida så måste omvärlden för er halta till att HP är en grej för att det kapis för gång så att ja, ett eller annat och man häver väl sagt det och HP ja, det går till att per automatik så är det att man får ettra så att här prövar vi undantagande imskar att pröva att det kan trusja men det är värre legal och det är för allt det är värre så länge jag vinner men själva om det blir vi inte vinner så för det här trusja väl att fjärra lyssnar jag men det är röjande som bäntar att frågan går och appen gör. Sambarst att bitna så ednast landskapisnischer så vinner det lagmanstäpp. Det får ena gott säga. Ja, men det är alltid fint. Och jag ja, men det är fint att komma en utmeldning här. Och jag tycker inte att det är näck som kunde sätta en urinklig oss för det uttalet som tycker att som sagt att det här var ett öjliga gott liv vill jag säga. Men det som kanske är avgörande, det här var en Brian Hope. Och det här näck var hin och fel och möjligt. Inte klar eller följa vi skriar karantäner som kom in. Här är hoppet att ha varit han överkänt 4 månader. Så ska man inte alla vinna till att ta landskapning eller förstås att ställa kapning. Man sa att det är i kappingen som är för några veckor sedan att ha beställt upp 5 miljoner. Ja, faktiskt. Till vänner kappingen. Nämligen, och bägge och så du vet. Så att ja, nej, öjla brett allt. Ja, och det här kan göras, men jag tycker nog väl att det är ju av ting som kanske inte svingas öjla väl. Alltså, de flesta gänger väl ut från hoppet som längt och för att få någon god kapping. Men... ja, nämna att det är något ägstning att det är gård och ödlomplås och till så spårning. Vi har alltid haft det fram om det har något av lejparen att få ett ganska normal till ganska en iva spårninger. Men det är ut långt fram av ödlen. Varje person, hur ser han till att vara framöver av ödlen? Hur ser han till gå och kontrolli? Jag skulle säga att det är så gjort. Alltså det är några spårningar som skulle få svär på ägstning till det gäller hopp. Men utmeldes är frusk och jag alltid att det här var några hävd i alla gala. Men det är alltid några spårningar som skulle... Jag skulle till att spela dig om det här. Han säger att det är alldeles långt fram av ödlen. Hur skulle skilja till att det är fyra bakkjeten ska flytta stötsmedel långt nian och utgängsstöjer härifrån? Eller vad väntar du? Ja, men alltså när man säger man fyra långt fram av ödlen så får allt lite liv i maj och hänga samma så eller så. Så att det märker till att det har gått plås attanför och vi kan umynda oss om att nu vet jag att jag inte kommer att vara en kämmer som inte hjälper men det här kanske inte vill känna för att det här var så utan det kan spela bara en omtar som kanske har spalt det i varje bars nu. Så att som sagt möta där som kontrollerar och kör du alla barn och effektiv alla barn och så... Nu skipar du sån till det besträmt kan du för oss. Ja, men här är flera som har kört alla barn. Jag har alltid vid kappen som gör hela tiden visar att det var en riktig av spelarna som är malfärdig. Så att ja, det
Det är så en spårning, hur är det vi har fått avslutat, fått någon av malen, och hur ser det där ut, ta det där sambart, att den är att lägga trusen långt uppe, och hur ser det där ut i bakgrunden och ta i hinlinjen, och ta nivå för att lägga sig efter tur. Alltså hoppet var i fjörta livet, det är Jackson som så vi skåra, och i varje bara som var det helt inte så optimalt, om man så må säga. Så tack man standa med en sån två agent trobläg här på en annan tidspunkt. Ja, och jag hade faktiskt ganska här, jag vet inte om jag får problem med ganska syndigt, men det är ganska här som är jag lite syndigt. Jag vet inte hur det är att vara vi kunde jag ästa några för att få eller kunde jag för att skåra och så är det sen och vi är mer långt fram av vetland kus det känns ut att han fel ja och kunde jag straffa för det jag vet men jag hoppas ju att Aline ger det eller så det hoppas för att det prövar alla på så vet jag vill för jag kan Oscar mer ontrallad fotboll server till fotboll som vi får så så att det är en positiv go utmelding på alltså vi tar Torsson på 6 det var som haver en stortlig offensiv och när som glädje kunde så och hoppas är kanske och schema dåre helt då ja alltså jag hade själv och som spelar någon som det har sagt oj är så halt att det går så ser det vi där sätta och januari man och kanske till februari att det ser otroligt gott ut det spel med sig skilla går flytta bort otroligt väl men det är inte hur så länge klarar det att ska man köra vara upp i oss i allt den här alltså när det har lagt vi så nytt runt här hur så tacklar man tar man kanske möta sig dem också hur så är man blir starkare rent mentalt det här är det nog värre en trouble att så jag hoppas att kanske inte har varit mentalt så öjliga stäster vi kvar som man haft världen alltså att till reisen är det som den säger Björn, som vi säger en Björn är här framme, en Björn är attre och så är det att ta i målgängarna för att vi ska klara man att stanna mot. Och i mån till den här hinlinjen så är Hape truppen rätt intakt i mån till Ari i fjör. Här kommer, alltså man måste säga månader styrka, han är vannställd och kan han heter Klaxingers kom. Ja, bara Heinsen. Bara Heinsen och för att säga någon, är det några spännande vi ska hålla in i vilket Hape gör? Nej, men jag tycker att vi får nog att hitta efter det gamla garden att vi har sjömen här äckliga avgörande från stadväg kom till Lars, men stadväg är rättlig avgörande. Och kanske är, om bara vi är medlemmar, eller kanske är hans värde, kanske är han att han boxspelare som har på kanske manklar. Och annars, hvis vi bara ställer till, så är det viktigt stadväg att en av dem kommer upp någon andra flöden, eisen, kan man säga, rägga DNA och släppa runt av skäven och sådana ting här. Så att, spännande för att vi går så att se. Att alla den värde sociala åren om HP här som sen är och vi var för att här ta såna kvitter vart någon och vi serverar som öppen sig så standardisen vi grepp när kvitter tar är det där. Vi tackar för er och så tjänar att vi skulle lägga det.